Och subhanallah, det finns en hadith som vissa ulema har hållit att vara autentisk. Och det är att profeten alaihissalam har nämnt att om du ber om förlåtelse för muslimerna så får du en hasana, en belöning för varje muslim du ber om förlåtelse för. Så om du säger, ja Allah, igfir al-muslimina wal-muslimat fi kulli makan. Och Allah, förlåt muslimerna, män och kvinnor överallt. Då har du, bara på den korta meningen, yani 1,7 miljarder hasanat. Eller hur? Och om du också säger sen, al-ahya minhum wal-amwat, du lägger till, de som lever och de som dött, då får du även en hasanat för alla de muslimer som någonsin har levt på jorden. Så tänk dig, du kan få här yani miljardtals hasanat av att bara be om förlåtelse för de troende männen och kvinnorna. Och det är också en islamisk egenskap, att man önskar för sina bröder det man önskar för sig själv. Och vi önskar Allahs förlåtelse, och därför ska vi också be att Allah azza wa jalla ska förlåta våra syskon. Och inte bara be för sig själv.